Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av The Legend of Zelda. Och i förra avsnittet så började vi spelet och tog den blåa dräkten, The White Sword, två hjärtan och klarade av första dungeon. Tre hjärtan och sen klarade vi av första dungeon. Och i detta avsnittet ska vi göra vår progress i andra dungeon. Så då fortsätter vi dit bort. Oj, klant. I första dungeon också fick vi pilbågen och ja, det var typ allt vi gjorde. Och jag var utanför första dungeon och allting. Ja. Ni märkte att förra avsnittet var typ 20 minuter. De här avsnittet kommer vara 10 minuter. Mellan 10 och 12 minuter. Bara för att detta spelet inte är det längsta direkt. Jag tror jag faktiskt kommer göra så för lite äldre spel. Så blir det mer avsnitt. Så blir det mer spännande för er och se vad som händer i nästa avsnitt och sånt. Ja. Fast jag kommer säkert spela in väldigt mycket innan och sådär och sånt. Men här borta är andra dungeon. Och om du kör second quest så är tredje dungeon här. Så. Ja. Så då kör vi. Eller vi dödar den där, så. Då är det blått. Det förra var ljusblått och detta är mörkblått. Ja, här i detta dungeon ska vi samla nycklar. Det sa att vi skulle göra i förra också, fast då var det inte så. Och vi ska samla nycklar, men det är bara för det dungeonet. I detta dungeonet så kan man faktiskt spara nycklar. Så. Okej, det fanns ingenting speciellt här. Okej, om man går ner här så kommer man tillbaka till början, tror jag. Jag ska kolla på kartan. Ja. Men du har gått in i ett rum förresten, så får du se det rummet på kartan. Du skapar en egen karta helt enkelt. Nu ska vi gå. Okej. Jag tror det var allt i rätt rummet, men man kan kanske få lite rupees. Det är alltid bra. Men! Sluta ta skada! Okej. Ja, vi behöver inte gå in i det där dörren här för mig. Det finns dörrar vi inte ens behöver gå in i här. Om man har bomber så behöver man inte gå in i alla rum. Det är lite lurigt. Okej, okay. Jag brukar stöda alla. Okej. Okay. Okej, här kan man gå in. Så. Så då gör vi det. I detta dungeon så får vi förresten den riktiga boomerangen. Och en till nyckel. Tre nycklar har vi nu. Och här inne är det vi får den också. Okej. Okay. Nu failar du inte på det. Okej, okay, en. Två. Så ja. Och en fe. Och där fick vi den blå boomerangen, ja. Helt enkelt. Vänta, jag ska se. Vi kan gå in och kolla i de här rummen här nere. Och kartan. Det finns ett rum till här. Okej. Okay. Man kan bara spränga sig hela vägen upp på den här sidan så. Kompassen. Ja. Detta dungeon är väldigt kort så vi kanske hinner in dungeon till, jag vet inte. Kom hit! Mus. Liknande grej. Jag ska spela in två avsnitt idag. På detta och två avsnitt på de andra serierna också. Och så kan man spela in bonusdelen på Donkey Kong. Det blir kul. Bomber! Okej, tack. Vi kan ta fram boomerangen nu. För nu har vi den ju. Jamen! Okej, dö! Fladdmus, tack. Det var onödigt. Vi kan se. Ja, här är den här vindbåsen typ. Det är eld. Den är jättelätt. Även fast du har det sämsta svärdet så är den jättelätt. Och till nyckel. Och här finns en dörr med nyckel. Och vi kan döda de här fienderna här inne. Jag vet inte. Är det så att man behöver öppna en enda dörr i detta
templet. Jag tror inte det är så. Eller dungeon. Ja, bossen är över oss förresten. Och vi behöver bomber till bossen. Så. Men jag tror man får bomber i detta rummet, så jag gör så här. Oops. Ja. Do don't go dislike smoke. Okej, nu ska vi se. Okej. Så vi ska gå under här och kolla. Så nu fick vi 4 extra nycklar. Om vi kan få en här in också. Ja, det känns inte så. Jo, pengar. Jag tänkte säga, jo, vi fick en faktiskt. Fint. Do don't go dislike smoke. Det läste jag nog förut också, men det gör han. Just det, jag kan visa en rolig grej hos den gamla mannen. Nu går jag väldigt mycket fram och tillbaka då, men... Ja. Don't go dislike smoke. Om man gör så här. Åh nej! Han är elak, han skjuter... Han är ond! Åh nej! Spring! Om du börjar slå på han så får han skjuta grejer mot dig. Ja, men det är både den här så får man mer bomber. Och den där behöver jag inte ens ta. Okej. Okay. Så här har vi Dodongo i rätt spelet. I would like to bomb some Dodongos. Så där besegrad. Det är inte svår. Vi kan dock... Ja, vi fick inte vara svår bomber. Men vi fick ett nytt hjärta. Och där så var vi klara med andra dungeon. Det där ser ut som en toalettstol. Eller bara jag som tycker så. Lite grann. Ja. Vi har typ spelat in 8 minuter. Vi kan gå till andra tredje dungeon. Och sen avsluta det här. Ja. Det här är... Det här spelet går väldigt snabbt här i början. Ja, vi ska typ ända till andra sidan av kartan. Vad har ni gjort i... dag? Jag släpper den samma dag som jag spelar in den. Så jag har varit i skolan. Typ. Ja. Ja, det är typ allt jag har gjort. Jag har varit i skolan. Jag skrev en sak på Twitter. Om det här att... Jag, ni vet det här med att jag har 160 och sånt. Det kanske låter mycket och sånt. Men... Jag tror inte jag kommer bli mycket större än så här på YouTube. Jag tror jag är lite för ung. För att bli så stor. Alltså jag menar... Okej, de här som är typ 20 år. De har typ 400. Och de som är lite yngre än så. De har typ 100 som håller på med sånt här. Som jag gör. Så jag tror inte jag kommer bli så jäkla mycket. Eller typ 200 under. Och sen de här äldre som är typ 20 år. De får typ 400. 500 och uppåt. Till typ 2000 kanske. Så det är ju liksom så att jag är för ung. Jag är alldeles för ung för att hålla på med YouTube egentligen. Det här gör jag egentligen bara för att kul. Men jag vill ju samtidigt få tittare. Men ja. Skriv vad ni tror. Ja. Om det ämnet. Ja. För jag tror inte jag kommer bli så jäkla mycket större. Det skulle vara kul om jag blir större. Fast jag vet inte om det kommer hända. Här har vi förresten en tredje dungeon. Och detta är ljusgrönt. Men det gör vi i nästa avsnitt av The Legend of Zelda. Så syns vi i nästa video. Så hej då. Och bye.